som, ja, nu börjar jag känna mig mogen att det skulle vara spännande faktiskt. Och det är så här att Ann-Sofie är ju granne då med Richard. Så där har de två koppling med varandra också. För Richard behöver ju ha någon som hjälper henne att hitta en utställningsplats helt enkelt. Så tänkte hon på mig att Sanna kanske har något större. Och så blev det med Green Hotel. Känns jättebra. Det känns bra ställe att börja på också just den här utställningen. För det har ju Pablos målningar här och det känns suveränt. Och att jag får äran att vara med, det känns ännu bättre. Så att, det är en bra start för mig, känner jag. Och det är ju så att det här är faktiskt min första 50-åriga utställning också. Så att, det känns himla roligt. Och den frågan som vi hade liksom, om min konstnärskap, så är det ju så att jag har ju haft uppehåll i mitt konstnärskap nästan sen jag flyttade hit 2009. Jag har tänkt att jag skulle jobba med mitt konstnärskap sedan av, men jag jobbar så mycket på en studieförbund här i Dalarna. Som verksamhetsutvecklare inom konst och miljö, så att jag hann inte ens göra antidopa. Så därför har jag inte ens tänkt, eller hur tänkt så. Så nu för 2 år sedan kände jag att nu är det dags att börja om helt enkelt. Och den här gången bara fokus på mig själv och mitt konstnärskap och utveckla det vidare. Där bodde Maristad som hade en galleriverksamhet i 4 års tid. Och hade kurser och utställningsproduktion och ja, hela rummet, så att, det var fullt. Så att det här är lite så roligt för mig. När visste du att du skulle bli konstnär? Ja, när visste jag det? så här, jag gick en storytellingkurs i höstas. Och då hittade ett råd som heter då, när jag var barn var jag med skitren. Det var alltid sandlådan och gjorde alltid sandslott eller sandbilar och bilbanor och så. Och idag gör jag likadant, fast med lera. Och det är så roligt. Och jag har inte förstått för nu i höstas jag hittade det. Det är där jag är, det är där jag ska vara. Och det är det jag ska jobba med. Och det är det som så himla skoj nu när jag har faktiskt landat och i mitt som mig som person och i mitt konstnärskap. Att jag är faktiskt konstnär. That's it, liksom. Sen är entreprenör också. Så det är kul faktiskt. Så det är där jag. Och var kan vi hitta dig när vi inte är här? Mig hittar ni först och främst hemma i Tomsbäck, Leksand. Sillas näst, där bor jag. Sen 2007. Det andra stället är här i Tällberg, stationshuset. Vi har en liten showroom och ett ateljé. Öppnade för en månad sedan ungefär. Så där håller jag till och jag är sambo med Tintin Lövdal som har färgapoteket. Hon sitter någonstans här, tror jag. Hon och jag har lokal tillsammans där, så att är jag där så är hon där för det bästa. Så där hittar man mig. Och nu till hösten så kommer jag ha en lyssnad hemma i min hemby i Österbybruk. Jag är född i Finland men jag har bott i min barnhusort är Österbybruk, Norduppland. Så där kommer jag ha min första utställning i min lilla by faktiskt. Det känns himla roligt. Det känns som att tråden liksom följer mig. Så känns det bra. Kan du berätta lite om stadsmyndigheten? Nu tar du utan Marika här. Jo, den här lilla damen här, hon heter ju Sylvette. Och jag inspireras av Pablo, som jag inte har förstått. Så den här damen heter Sylvette och inspirationen kommer från bilden på boken där, efter Pablos målning på Sylvette. Så det här är då, den sidan är då inspiration av den målningen. Och baksidan är min egen tolkning på Sylvette. Så det är min lilla måla. Sen är de här två skulpturerna, det är också efter Pablo, de gjorde för 14 år sedan. Alltså den här är helt nya, men temat gjorde för 14 år sedan. Så de är ju Pablo-målningar, eller Pablo-skulpturer från början. Det där så känns det ännu roligare med utställningen. Det är liksom en, det knyts en tråd någonstans att det följer det. Så det känns himla skoj verkligen. Och ifall jag undrar varför den här skulpturen har så stora läppar och ögon. Det var för att jag själv inte har det. Så det här är min personliga bild. Näsan är faktiskt min egen på den här. Ja.
Lilla bronsskulpturen här, den är också efter temat ansiktsfärg, vågar insamlingar. Och jag har gjort den. Att ska känna sig att de är sig själv. Du håller i den här. Och jag har tänkt som en sten. Du vet när jag går på stranden och plockar stenen och känner att hittar en skön sten. Precis som den här också. Nu är det bara den här stenen och vara du själv. Det är din själ du har i din hand. Det är det det handlar om. De heter ju ansiktsfärg, vågar insamlingar. Och det är så det är för mig. Det har varit så. Och det förstod jag i våras när jag gjorde den här skulpturen. Då började jag förstå att fasen, det är jag ju här, det har jag inte fattat för då. Så 14 år har jag haft de här skulpturerna temat med mig och har inte förstått det från nu. När jag gjorde den här sista. Min sambo som jag har haft sedan 98, det var det första han sa till mig när jag såg de här skulpturerna 2000. Så, där ska du vidare. Ja, nej, sa jag. Så det här är verkligen en själssystem som jag skickar vidare till er, så ni får ha mer egen själ och våga visa vad det är. Ja, så är det. Så en sån här lilla kusa, kuskarinistis. Små strukturer där, hon sitter själv där. Så att bilden tog jag 2009 redan. Jag tyckte om, gillade kuskar och jag gillade hans form och färger, gillade det. Sen tog jag sommarbilden förra året och så gjorde jag skulpturerna efter bilden där. Och dalvasen är ju också efter Anderssons bild som jag gjort en teckning upp på först. Och sen så har jag gjort det i min egen bild. Och sen är det den här lilla rackan. Det här är avslutade skulptur för hela utställningen. Eftersom den här har för mig varit kontinuerande. Den här är inte, den här är fri för mig. Så jag vill bara få ut min energi i något nytt, helt annat. Och jag kallar den för sensuella, sexuella helt enkelt. För det kändes så när jag gjorde den. Så därför får han heta så. Och det är lite kroppsfigurer och så. Så det är en avslutande struktur för hela utställningen. Ja. Något ni undrar om ni vill fråga och så får ni gärna komma till mig sen. Och så. Jag tackar för mig och jag tackar för Greenverket och Hotell så att vi fick komma hit och ha utställningen här. Och framför allt ni, att ni kommer och hälsar på lite till. Ni som inte har känt benen, men nu börjar vi göra det. Jag ser att vi som bor i Talsbäck också som har tittat till det här. Så det känns jätteroligt verkligen. Får jag ge dig att jag skulle vilja ge dig en del år sedan? För det är ju så här, vi talar om Picasso, vi talar om allt annat. Men det är ju faktiskt på grund av dig som vi står här idag. Det är inte på grund av Picasso. Och det tycker jag att man ska stryka under. Vi satt och hade ett samtal för ett par år sedan i lobbyn och talade om framtiden och vad ska man göra och vad gör man med konstnärskap. Och det var väl egentligen det fröet som gjorde att du lyfte luren och nämnde Picasso. Och sanningen står ju fram att ja, då tänker man, då blir det lite intressant. Och så öppnar Lydia Corbett, hon nämner väl Picasso ganska mycket och så kommer hon fram med sina saker. Och så, men nu är det du som är här, Sanna, och det är vi jätteglada. Jag är jätteglad över.